Hej, väntar du också på din klipptid? Ja, jag har tid om 10 minuter. Och du? Jag är här för första gången. Är det bra här? Ja, jag gillar det här stället. Trevliga frisörer. Jag heter Linn förresten. Trevligt, jag heter Johan. Har du bott länge i Stockholm? Ja, nästan hela mitt liv. Själv då? Jag har bott här i 4 år nu. Vad tycker du om Stockholm? Jag trivs bra, men vintern är kall. Ja, vintern kommer tidigt här. Saknar du sommaren redan? Ja, jag gillar när det är ljust ute. Jag med. I mitt hemland är vintrarna milda. Var kommer du ifrån? Jag kommer från Vietnam. Spännande. Har du familj här? Nej, min familj bor kvar i Vietnam. Men jag har vänner här. Det är viktigt. Vad jobbar du med? Jag arbetar som sjuksköterska. Oj, det måste vara ett svårt jobb. Ja, ibland är det jobbigt, men givande. Jag förstår. Jag jobbar på kontor. Vad gör du där? Jag arbetar med ekonomi på ett företag. Låter intressant. Är det stressigt? Ibland, särskilt när året tar slut. Då har ni mycket att göra, eller? Ja, alla ska göra klart sina projekt. Jag förstår, vi har mycket på sjukhuset nu. Är det många sjuka nu när det blir kallt? Ja, fler förkylningar och influensa. Jag blir alltid förkyld på vintern. Drick mycket te och vila. Bra tips. Jag brukar också ta C-vitamin. Jag saknar solen på vintern. Jag med. Blir du trött när det är mörkt? Ja, jag vill bara sova ibland. Jag brukar tända ljus hemma. Det gör jag också. Det känns mysigt. Brukar du gå till det här salongen ofta? Ja, en gång var 3:e månad ungefär. Jag klipper mig för sällan, tror jag. Det är lätt att glömma ibland. Har du någon favoritfrisör här? Ja, Anna klipper alltid mitt hår. Bra att ha någon man litar på. Vem ska klippa dig idag? Jag vet inte. Jag bokade online. De är alla duktiga här. Det låter bra. Jag är lite nervös. Ingen fara, det kommer bli fint. Tack, jag hoppas det. Är du från Stockholm ursprungligen? Nej, jag kommer från Malmö. Jag har varit där. Fin stad. Ja, men jag trivs här nu. Har du några fritidsintressen? Jag gillar att laga mat och läsa böcker. Vad lagar du helst? Jag lagar ofta pasta eller soppa. Det låter gott. Jag gillar att baka. Vad bakar du för något? Oftast kakor och bröd till mina vänner. Kanske får jag smaka någon gång? Kanske. Jag älskar att bjuda på fika. Tycker du om svenska kanelbullar? Ja, det är min favorit. Vad bra, då har du blivit riktigt svensk. Kanske lite. Jag gillar svenska traditioner. Nu ropar de på mig. Min tur att klippa mig. Lycka till. Vi ses kanske igen här. Tack, det hoppas jag. Ha en fin dag. Detsamma. Ha det bra.